Tjena! Vi ska prata lite om juridisk problemlösningsmetod. Och det här är en inspelning som riktar sig till framförallt till en introduktionskurs i allmän avtalsrätt. Så att man kan gå mycket djupare i juridisk metod och det gör vi vid andra tillfällen. Utan det här är en introduktion kan vi se det som. Och man brukar prata om en metod som en juridisk metod i en steg-för-steg-metod på något sätt. Alltså att man gör olika steg för att lösa ett problem. För juridisk metod handlar om att lösa juridiska problem. Och det är det som är juridik, att jobba med problemlösning. Och då brukar man tänka sig att det här har fyra steg. Den har fyra steg, den här metoden. Och i det första steget så ska vi jobba med att identifiera problemet. Och i början nu när vi jobbar med att introducera och lära oss det här, då kommer problemen vara ganska enkla att tolka. Det kommer inte vara så mycket, det kommer inte vara så öppet för olika tolkningar av problemen, utan de kommer vara ganska fyrkantiga på något sätt, så där, lätta att förstå. Men ju längre tiden går, ju mer juridik man läser, desto mer komplexa blir fallbeskrivningarna av de problem som vi jobbar med. Och då får man jobba väldigt mycket med det här med liksom att först börja med att tolka och förstå. Vad är det jag ska lösa? Vad handlar problemet om? Så att ja, i den här introduktionen är inte jätteviktigt steg, för att ni kommer förhoppningsvis förstå de problem ni får ställda för er utan att ni behöver fundera så där jättemycket vad de egentligen går ut på. Det hoppas vi i alla fall. Men i alla fall, ta en liten stund när du börjar med problemlösning och tänk igenom så här, vad handlar det här om? Vad kommer jag behöva använda för kunskaper för att lösa det här problemet? Ja, nu kunde jag ju plockas fram på en gång. Man pratar om begreppet rättsfakta. Alltså i ett problem så finns det en massa berättelser eller information om vad det är som har hänt. Vad som har orsakat problemet. Och uppgiften i det här första steget är att plocka ut den här rättsfaktan och förstå den. Ja, det är detta som är relevant och det är det som är relevant och det här behöver jag koppla ihop för att kunna lösa det här problemet. Nästa steg handlar om att vi ska titta på då lagen och så ska vi försöka hitta motsvarande bestämmelse som det vi har tolkat. Så tolkar jag problemet som att det ska handla om det handlar om fullmakt. Ett avtal har ingåtts via fullmakt, säger vi till exempel. Det är det som är rättsfaktan. Och det verkar som att någon kanske inte har hållit sig riktigt till fullmaktens olika gränser som vi pratar om i den här introduktionskursen av allmän avtalsrätt. Ja, men okej då. Det handlade om det. Var i lagen finns det här? Jo, men då finns det ju det i framförallt kring 10 och 11 paragraferna i avtalslagen. Och det kan man ju ha lärt sig utan till. Såklart, ju mer kunskaper man har utan till, desto snabbare går det att hitta de här relevanta lagrummen, alltså delar av lagen då. Och är det så att man behöver att man inte vet exakt vad det är, då får man helt enkelt systematiskt försöka hitta i lagen, läsa i lagen. Och då är ju just avtalslag, som är det vi jobbar med här, en ganska svårläst lag. Så här är det extra viktigt faktiskt att ni försöker lära er lite utan till var ni hittar saker. Vi jobbar ju också med väldigt begränsade delar utav avtalslagen här. Ja, när vi då hittar, ja, men säg då att det handlar om fullmakt och det handlar om fullmaktens yttre gräns på något sätt, behörigheten som vi pratar om i den här lektionsserien. Ja, nu får det vara det som är exemplet. Jag ska inte strula till det här. Då kanske vi säger att det hittar vi i 10 §. Vad bra. Då ska vi nu sen i ett fjärde steg ta fram det på en gång. För det är det vi gör i den här kursen. Då hoppar vi nämligen över det här steg 3. Utan här tittar vi så här. Vi tittar på problemet, förstår problemet. Vi hittar rätt i lagen och vi tillämpar lagen och löser problemet. Så då kanske vi säger, ja, men enligt 10 § i avtalslag så har man inte ingått ett avtal för att fullmäktige gick utanför fullmaktens behörighet. Där fick vi in massa fina begrepp och sådär också som vi har pratat om vad gäller kriterier och sådär att man ska försöka få in. Och så har vi löst problemet, då är vi färdiga.
Och så här jobbar vi egentligen i hela privatjuridikkursen, framförallt med problemlösning, där vi egentligen i stor utsträckning hoppar över det här tredje steget. Vi tolkar problemet, vi hittar rätt i lagen, vi tillämpar lagen och löser problemet. Jag ska ändå säga någonting om det här steg tre, för det är ett väldigt roligt steg. Om man tycker att det här med juridik verkar spännande, så tycker jag att det här någonstans är liksom djupet, och det är kanske allra mest spännande av juridiken. Vi jobbar med detta lite grann i årskurs 2 i affärsjuridikkurs, och lite grann i min kriminologikurs också. Men framförallt så är fokus i årskurs 3. Där ställs vi nämligen inför, där har vi också en kurs som Rätten och samhället, där vi kan gå på djupet och grotta ner oss ordentligt. Vi har tid att göra det där, för att det är så mycket färre rättsområden vi ska jobba med. Så där kan vi liksom börja fundera på olika gränsdragningsproblematiker till exempel. Ja, men säg att man här uppe har identifierat att problemet handlar om misshandel. Eller en person har slagit en annan person. Okej, vad har vi detta? Det har vi i misshandelsparagrafen i tredje kapitlets femte paragraf i brottsbalk då. Okej, men det finns ju olika misshandel. Det finns ju ringa misshandel och vanlig normalgradig, och så finns det grov och synnerligen grov. Och vad är detta för misshandel då? Det vet vi inte riktigt. Men vi kanske har fått information om här uppe när vi har identifierat problemet. Så kanske vi har plockat ut lite detaljer. Att misshandeln eller våldet som utövades var väldigt hårt, grovt. Och det ledde till att en person fick livslånga men, kanske blev förlamad för resten av livet och sådär. Okej, då kanske vi kan börja tolka här uppe så här. När går gränsen för att det ska gå ifrån ett normalgradigt misshandelsfall till grov eller synnerligen grov? Och delvis så står det i lagen, men delvis behöver vi använda andra rättskällor, rättsregler för det här. Till exempel så i årskurs 3 så tittar vi en hel del på rättspraxis. Alltså att vi tittar på hur brukar domstolar döma då? Var brukar domstolen lägga den här gränsen mellan normalgradig misshandel och grov och synnerligen grov och sådär. Riktigt så djupt kommer vi inte i årskurs 1, så att därför brukar jag säga att det här steget det pausar vi lite grann och väntar lite grann med. Vi har nog att göra med de här andra steg 1, steg 2 och steg 4 då. Men som sagt var, tycker man att det verkar roligt det här med att läsa rättsfall, alltså domar, och läsa förarbeten. Hur tänkte man när man stiftade den här lagen? Vad var tanken med att vi har de här olika graderna av misshandelsbrottet till exempel. Som sagt var, fokus på steg 1, 2 och 4 här då. I den här grundkursen som jag pratar om utifrån nu. Du kanske tittar på den här lektionsserien i ett helt annat sammanhang. Och då får det vara upp till den läraren att avgöra såklart. Men så tänker jag i kursen privatjuridik i alla fall. Vi tar ett exempel till. Jag har redan tagit ett med fullmakt. Men vi tar ett i text här också. Daniel annonserade om att få köpa en cykel. Daniel fick efter ett par dagar ett mejl från Lisa som meddelade att hon gärna säljer sin cykel till Daniel för 500 kronor. Daniel skrev följande i ett mejl till säljaren: jag köper cykeln för 400 kronor. Daniel fick inget svar och åkte därför efter cirka 45 minuter till Lisa för att hämta cykeln. När han kom fram ville dock inte Lisa sälja cykeln till Daniel. Daniel svarade då att hon måste det eftersom de har ett avtal vad gäller. Nu ska jag också prata om problemlösning på en ganska enkel nivå. För att när vi läser den här introduktionen i allmän avtalsrätt så kommer vi inte så jättedjupt in i problemlösningen. Längre fram i den här kursen kommer vi jobba mycket mer och komma mycket djupare i vår problemlösning. Men här ska vi ha en ganska enkelt resonemang på det här. Och då är det så här att problemet, det tolkar jag som att det handlar om avtalsrätt, eller hur? Och frågan verkar handla om fallet avtal har ingåtts. Jag tycker att det är det som det verkar vara så här. Okej, ja, men det var bra, då vet jag. Då är det avtalsrätt och det är avtalslag. Och jag ska fundera över och hitta paragrafer i den lagen som handlar om fallet avtal har ingåtts eller inte. Ja, bestämmelsen om detta finns då framförallt i första till sjätte paragraferna. Och för vårt case så är det främst första och sjätte paragraferna som är relevanta. Av första paragrafen framgår att avtalsparter är bundna vid sina anbud och sina accepter, kallas för löftesprincipen. Av sjätte
sjätte paragrafen framgår dock att om en part ändrar ett avtalsvillkor så uppstår inte ett bindande avtal. Denna typ av accept kallas för oren accept och innebär ett nytt anbud istället, och nya anbud behöver som huvudregel accepteras för att ett bindande avtal ska uppnås. Och så går vi in på steg 4 då, för vi hoppar över det här tredje steget. Eftersom Daniels accept är oren, han har ju, eller jag då kanske då, ändrat priset från 500 till 400 kronor, då är accepten oren. Och enligt sjätte paragrafen så är då huvudregeln att då har man inget bindande avtal. Däremot är det upp till Lisa då att välja om hon vill liksom acceptera det här nya anbudet som Daniel har avgivit här om 400 kronor då. Men hon har ju inte gjort det, hon har inte svarat, och då är huvudregeln att då har man inget avtal. Sen finns det krångliga regler där om som kallas avtal genom passivitet och sådär, som vi inte kommer att prata så mycket om här. Utan här har vi liksom hela lösningen av det här problemet. Ett litet exempel, en exempeluppgift med en exempellösning. Detta är juridisk problemlösning i en väldigt systematisk form. Tolka problemet, hitta rätt i lagen, tillämpa lagen och lösa problemet. Och sen så kommer vi jobba med problemlösning i massa andra sammanhang, och då kommer jag komma in på igen var det kan vara specifika delar som är viktiga för olika rättsområden och sådär. Men det här räcker bra för den här introduktionen i allmän avtalsrätt. Tack!